Okej, vi har hittat... Okej, allesammans, vi har en spawner. Det är klockan 12 framför oss med en dubbelkästa i. Skeleton spawner. Nu går vi in. Men grejen är att vi har även... Vi har också en till spawner där borta, jag kan visa er. Ta den Johan, lys upp! Åh, shit, vad mycket grejer här är! Oj. Jag har aldrig sett en dubbelkista. Det här är första gången det var här ni såg det. En dubbelkista i en spawner. Japp, precis. Så. Nej, den får stå kvar bara för det är en dubbelkista. Ja. Här är mitt ställe, Johan. Här. Johan, vad ger du? Ja, vad ger du, Johan? Ja, ja. Fast jag kom här från... Så vi har en till spawner här borta. Har du ett trä på dig, Johan? Va? Har du ett litet trä på dig? Nej. Jag sa det. Vi har faktiskt en... vi gick ner för redstone. Så jag har fått en hel del. Och... Här är iron och guld också. Grubbles in there. Så vi... Och här är en till spawner. Vi har en hel del resurser nu. Ja, nu har jag... Om vi får komma ihåg var de här spånerna är någonstans så skulle vi kanske kunna göra någonting av. Så, jag tog F... eller F3-värdena. Skriver du ner dem? Nej, jag tog en screenshot. Ja. Här är Iron. Så... Ja, ja det här är det klassiska grossystemet, så... vi ses ju på Iron. Okej, så vi tog oss upp med ganska stora vinster från det, som ni kan se här. En till liten grej vi vill säga är att man kan stapla kistor nu. Kistor har alltså blivit ett icke-opaque block, vilket är att de inte är typ helt hårda eller något sånt. De är typ som glas, de är ihåliga. Ja, precis. Glas och glowstone är det också nu för tiden. Ja. Det betyder att redstone borde kunna... Du vet det där att redstone kan gå igenom ett block, sådär. Du vet, ja. Som man glömmer med glas. Det borde funka med det här också. Glowstone nu, ja. Det, så därför kan man ha en kista ovanför. Men det här skulle inte funka om jag hade satt blocks här ovanpå. För att blocks är ett opaque block. Det är ett solitt block. Ja, ett solitt block. Så därför skulle det inte funka. Men kistor är numera icke-solida. Så nu hade jag tänkt visa wiringen. Nej, vi ska först visa våra farmer. De har inte sett dem. Ja, här har vi då. Vi måste fixa någon slags uppgång för vi kan inte hoppa från workbenchen. Nej. Så här har vi pistons. Tyvärr är de en sticky pistons. Så de här sticky eller... Du Johan! Nej vänta, du var utfans. De här pistons, de dras ner. När man drar i spaken. Och vatten flödar ut och tar ner cropsen. Varför vi inte har crops här är för att när vatten... när vatten kommer rakt ner på någonting eller på crops så förstörs de. Så, au. Du kan väl säga seeds istället? Eller seeds då. Så här har vi planterat då. Och sen så har vi... Jag tycker om den här designen. Så vi har vatten här emellan. Det hade ju problem i förra avsnittet. Att vi ville ha vatten som rann hela vägen. Det har vi lyckats lösa med att vi har hål under här. Så nu är det en vattenström som rinner under hela. Som ni kan se så går det ner här. Och sen så fortsätter det in hit. Så... funkar rätt bra. Ja. Vi ska försöka täcka för det här och så. Ja, så då tar vi wiringen då. Här har vi varje spawn. Den är awesome! Den är inte särskilt awesome. Alltså den är väldigt basic. Redstone fackla här ger kraft ner hit. Och vi har redstone fackla för vi vill inverta signalen. Går så här.
går hit in till denna som sänder kraft upp hit till det här som ger kraft hit in till de här som ger kraft, och allting ger kraft till det här blocket i slutändan. Och precis ovanför det blocket där, oj förlåt, ligger pistolen. Så det är så det går till. Jag kan visa er på den sidan som vi inte har sålt. Ja. Jag kan dra i spaken. Så höger sida. Högre, höger. Ja, så högre, höger. Ner, spak ner, då är pisten nere. Och så kommer vattnet här. Och sen kan vi gå och plocka upp sakerna så. För allting kommer att komma ner just hit. Det är en rätt så minimal mängd som fastnar här på de här blocken. Mm, väldigt lite. Johan, jag vet en, alltså om det skulle hamna, för vi har ju vattenrenare, då skulle vi kunna ta bort det blocket, så. Ja, fast grejen är att sakerna fastnar på de här blocken. Nej, vi har vissa saker som trillar ner i vattnet också. Ja. Så, och sen drar man i spaken ner, och så försvinner vattnet. Du har ingen bone meal, va? Nej. BRB. Okej, så nu är vi här igen. Vi har vänster spak. Är liksom vänster sån här fält, så höger spak. Om jag drar den här, då är det den. Så ja. Vi hade tänkt skörda det här nu så att ni får se hur det ser ut. Och du, jag funderar på om vi inte borde höja golvet här med en half slab. Jo, det skulle vi kunna. För det känns som att man känner sig väldigt kort när man står här. Jo, här kan man liksom se över fält. Vi höjer. Ja. Vi höjer. Så jag drar i spaken i och så ser vi hur allting skördas. Och så flyger de lite fint. Toppa. Och det är då som de fastnar där, ser du. Men det är väldigt få som fastnar där. Gå inte och plocka upp allting än. Nej, jag bara försöker ta det som fastnar. Så kommer de här. Och trillar ner. Och ja, vattnet blir inte dåligt eller så. Så. Eller du menar jorden? Ja, jorden. Okej, ska du ta det? Så ja. Så jag har ingenting på mig just nu. Hur mycket? 27 plus 43. Och då var okay. Bara två stycken sådana här fält odlade. Sen plus kom det här. Vi... Ja, och sen så kommer vi att ha så att båda de här på samtidigt antagligen. Så och sen ska vi ha två stycken på andra sidan också. Precis. Vi ska bara bygga en kopia. Så jag tror nästan att vi kör det off camera tills nästa gång. Och sen så avslutar vi det här avsnittet här. Ja. Om ni nu snälla kunde vara så snälla att gilla, kommentera och kanske favorisera den här videon, eftersom att vi lägger ner väldigt mycket tid på de här och vi skulle verkligen uppskatta det. Så jag har inget mer än det att säga, så hejdå. Hejdå. Hejdå allesammans. Okej, så så här är grejen, va? Om ni inte har märkt det så är det ingen intro på den här videon. Det var för att vi förlorade en massa material. Så förlåt för det. Ja, så det här är en annan dag. Vänta. Jag la den på den. Så ja, vi förlorade en massa inspelat material. Ni kommer ha sett lite av det dock, men ja. Vi har jobbat lite till, som vi sa att vi skulle göra tills nästa episode, men som blir samma.
Ja, vi har odlat fullt här. Och ja, vi har... Så, den här episoden kommer förhoppningsvis få se när vi skördar och så. Mm-hmm. Och så vi har lagt till nya spakar. Och en extra spak. Fast den är inte aktiverad. Vi tänker inte säga vad den gör än så länge. Men den är inte ens kopplad. Nej, ingenting på den andra sidan är kopplad. Det är bara de två som är kopplade. Och de borde inte ens funka just nu. Nej. Fast gamla inte. Så, vad jag tänkte jag för resten av episoden är att bygga nästa sån här bana. Mm. Så ni kan se hur de ser ut, för ni har inte sett hela. Just det, så vi får väl börja direkt. Vi har skaffat lite sand. Jag börjar gräva lite så kan du börja bygga. Ja. Så först så går det så. 1, 2, 3, 4 normalt block. 1, 2, 3, 4 normalt block. Och sen så ovanpå det så behöver vi såna. 1, 2, 3, 4 normalt block, antar jag. Och medan vi bygger där, för att vi inte ska tråka ut det helt totalt, så hade vi tänkt snacka om vår YouTube, eller nej, inte vår YouTube, vår Minecraft-historia. David och jag har ju spelat Minecraft ett bra tag. Om jag får säga snart så. 1,5 år. Ja. Vi kanske inte är ohyggligt lång tid, men det är längre tid än de flesta. Ja. Så det började i augusti. Ja, det började i augusti. Vad heter han? When Adam has crashed Minecraft server. Just det, vi så här var det. På alfa-tiden så hade Minecraft-hemsidan kraschat. Johan och jag låg såhär, vi hade inte köpt det, men vi var så vi vill ha riktiga, Och då, så bara helt plötsligt, för vi var typ så, vi spelade classic multiplayer med varandra. Så vi bara så, vi kan inte komma in. Och sen bara kom vi in på sån error-sida. Och då så kunde man ladda ner Minecraft. Där. Ja, precis. Minecraft, alltså servern hade kraschat och då gjorde Notch det till en free-to-play för den helgen. Ja. Och vad som hände då, i och med att Minecraft, alla liksom filer finns lokalt. Så vi kunde ladda ner den versionen av Minecraft och sen så spelade vi den. Väldigt länge. Alltså långt utöver liksom att den är free to play. För poängen var ju att vi kunde ju inte spela multiplayer. Nej. Så vi satt där och var i singleplayer där bara. Och vi körde och vi skypade hela tiden och satt i varsin singleplayer där och skype. Inte så nu när vi spelar med varandra i samma värld. Vi satt i två olika världar och så pratade vi om våra världar. Och så visade vi våra världar för varandra hela tiden. Precis, via Skype då. Så vi visste liksom hela tiden och så inspirerade vi varandra. Mest var det du som inspirerade mig, för så har det alltid varit. Men, oj vänta, det här ska inte vara sånt. Men det roliga var ju att i början, när jag visade dig Minecraft. Vad är det för skit? Det är en massa pixlar. Ja, för jag har ju sett en massa videos på YouTube om det. Och jag tyckte att det verkade liksom skitfräckt, för jag hade ju sett alltså väldigt många då. Och jag tyckte det verkade så coolt. Och så det var min födelsedag. Och jag tänkte, kolla här då, det här är skitcoolt. Och så visade jag det för David. Och du var liksom,
Var det här som också skulle vara så himla coolt? Mer pixlar kan det inte bli, tänkte jag. Nej. Men jag fortsatte att... för jag visade dig klassik också. Men det var ju på den dagen. Så körde vi på din födelsedag. Då körde vi typ klassik singleplayer lite där. Ja. Så byggde du typ ett träd och två... Så byggde, byggde du typ ett två träd. Du byggde ett litet fult hus och två träd utanför. Av du tegel. Byggde två träd. Ja, för då du byggde två träd. Jo, man kan växa, men det visste inte vi att man kunde växa träd i klassik. Nej. Så vi, Johan byggde två träd. Och sen så bara liksom fortsatte jag tycka om det här. Och till slut så blev det någon sån här... Och så kom du in det och du hittade han här youtubaren och... Mm. Han är David R64 IT. Det är hans även kallad X. Mm-hmm. Och han var bland och han var den som gjorde Minecraft själv. Många tycker att det är liksom Jogscast och sånt, men för oss är det han. För liksom Jogscast, de var ingenting på alfa tiden. Nej, alltså han var ju den som verkligen Johan och jag snackade om de riktigt gamla. Ja. Sen kom ju Jogscast. Mm. Men det tog ett bra tag innan vi började titta på dem. Jaja, det var ju inte på senare tid vi har börjat göra det. Alltså jag tror jag såg något klipp med mina, men jag fattar inte att de var så stora. De var typ alltså fyra personer som sprang omkring och skrek i grottor. Ja, jag har också sett någon av deras Shadows of Israfel-videos för länge sedan. Fast då hette de kanske inte ens Shadows of Israfel, det var någon sån här... grej, och jag tyckte bara det var konstigt. Och jag fattade inte riktigt vad meningen var. Men sen så kom jag in i det lite mer och så nu tittar jag på dem. Det gör vi båda. Till och med jag tittar på Shadow of Israfel. Men ja, och sen så då spelade vi liksom alfa. Vi drömde liksom väldigt mycket om att kunna spela tillsammans. Jag kommer ihåg hur jag så gärna hade velat bygga ett... jag hade byggt en sån här fort i min singleplayer-värld som jag var stolt över. Jag hade så gärna liksom velat kunna stå där och slåss mot monster med dig. Det var min idé. Ja. På den tiden tror jag man också kunde göra netherrack av redstone. Ja, det kunde man. I alfa kunde man det. Mm-hmm. För jag kommer ihåg det, för det var då vi kom på att vårt Minecraft inte uppdaterades. För att vi ville gå in till Nethern. Det kunde vi inte. Nej, och sen så var det så att jag såg att man kunde göra Nether. För första gången jag såg Nethern så trodde jag att det var en kille som hade lagt ner extremt mycket jobb och byggt upp den här världen. och sen så... Så ja... Så, sen, typ, förra julen. Ja, så... köpte vi det. Så fick jag det i julklapp av dig. Av mig. Och så köpte jag det. Ja. Och sen så, kort därefter så köpte David det. Två dagar efter. Ja. Nej, dagen efter var det. Ja. Och sen så tog det lite... Sen så tog det ett litet tag. Vi körde på allmänna servrar, men vi blev så förvånade på att våra grejer, vi byggde såna epigrottor och sånt. Och så hade massa coola saker. Vi hade så Iron dörrar, jättekul. Vi hade såna gömda redstone-mekanismer till dörren. Och sen, ja, och sen så körde vi på någon annan och då gjorde vi typ allt för att dölja den. Mm. Och sen byggde vi sån sjukt stort ställe och sånt. Mm. Och sen bara... Och sen så kom vi in... Dagen efter. Nej, det gjorde vi ju på morgonen. Och sen så kom vi in på eftermiddagen. Ja, så hade någon typ lyckats gräva en tunnel in till vårt hus. Och typ griefat sönder det. Mm. Och då så kom jag liksom verkligen... Jag har alltid varit en mer teknisk inriktad av oss båda. Så då kom jag liksom, nej, nu skiter vi det här, nu gör jag en egen. Så vi hade vår egna lilla server då. Mm. På en värld som vi hade kanske tänkt göra en liten serie av, där vi visar våra gamla världar.
Ja, du har kvar alla. Det är det som är jätteroligt. Ja. Du har kvar alla gamla vänner. Mm, det är såna minnen. Mm. Men, jag kan ju inte bara låta dem gå. Det var den. Åh, oh, jag minns den första. Oh. Det är ju Extreme Build. Nej, det var den! Den allra första. Det var den vi förstörde med TNT. Ja, för då visste vi inte det här med minne och sånt. Nej. Så vi bara totalkraschade den. Mm. Jag dog i explosionen. Nej, men poäng var att Johan kunde komma in på dem. Jag kunde inte komma in på dem. För jag, hade jag var ju local host. Jag hade dött i explosionen också. Så mitt typ, den servern helt totalkraschat för mig. Ja. Jag vet inte vad som hade hänt om jag hade startat om den. Men, för det kom inte nog på tanken. Men i alla fall, vi gav typ upp den världen. Och gjorde en ny. Det är ju Extreme Build. Mm. Vi kan kolla igenom era världar också i den serien. För min gamla värld har tyvärr gått förlorad. Kanske att jag kan hitta den någon gång. Men... Mm, jag har min värld ju. Och Thea har sin. Ja. Jag gillar båda. Ja, så kan du skicka den till mig. Så kan jag sätta upp den på servern. Så. Mm. Ja, fortsätt bygga. Och det är... Ja, eller ska vi ta och avsluta det här så kör vi, eller liksom gör vi det här klart och sen så kanske vi tar och avslutar avsnittet. Nej, men ja, är vi klara där? Eller vill du? Nej, vi får ju komma fram till var vi är idag. Ja, okej. Okay. Så sen så startade vi en tillvärld som vi kallade för Real. Och det var då vi liksom började sluta, det var då vi liksom slutade köra med fusk. Nej, vi körde fusk så här. Eller, nej, vi hackade in diamantverktyg, men inget annat. Gjorde vi? Ja, det var ju den här när vi levde som bävrar. Eller, nej, vi levde under mark. Nej, det är Extreme Build. Ja, men där levde vi likadant. Ja, men det är inte den jag menar. Nej, jag menar Real. Men Extreme Build finns massa mer att berätta om. Ja, jag vet. Mm. Där är det sommar. Ja, så vi levde under marken där och sånt, ja. Den är inte ens konverterad till det nya chunksystemet, så. jag har en massa mappar där det bara står en massa snicksnack. Nej, men alltså poängen är, i den, så, ja, men vi fick upp ögonen för Redstone i den världen. Ja, verkligen. Vi har ju stort labb där. Vi har en jätteanläggning. Vår första video kom därifrån när vi höll på att bygga Fusion Mine med TNT. Vår första video. Jättedålig kvalitet. Jag kanske borde lägga upp den. Mm. Här på någon öken. Gör det. För den... Den kan komma som en liten bonus efter det här avsnittet. För den är... Den är från den världen. Och vi kan visa er allt det sen. Så... Den var från vår första värld. Eller första kanal. Så vi inte kommer tala om vad den heter. Nej, men... hur som helst så fortsatte vi från den världen. In i... den här real-världen jag nu har försökt prata om. Där vi körde hedvitt. Mm-hmm. Den är också riktigt nöjd med den världen. Jag saknar verkligen den och din kapitel. Men det var ändå du som rageade och slutade på den. Jag vet, jag skulle gärna gå tillbaka den ny, men... Nu har vi Mox. Ja, och sen kom Mox. Mm. Alltså, nej. Real-världen kör vi. Och sen i slutet av real-världens historia börjar vi köra parallellt med ursprunget till Mox. Bucket-servern. Ah, ja! Det var då Mox fick sitt namn, ja. Vi trodde Mox betydde borg. Nej, det gjorde vi aldrig. Jag trodde i alla fall inte det. Jo, du sa att det är ett coolt namn och det betyder Mox. Mox betyder borg på latin. Nej, vi sa jag så? Ja. Jag har fan med att Mox betyder bara på latin. Mm.
Vi trodde det betydde borg från början. För vi hade en jätteborg där. Vi byggde så kopiöst stor borg. Där vi så, det var en bucket server så vi kitade in allt. Ja. Och vi hade massa skumma plugins och sånt också, typ flyga med båtar och sånt. Och sen förstörde vi den totalt. Vi, med en plugin. David! Man kunde göra sån här, det är World, det är ditt, många har säkert hört talas om den här, för den, ja, den finns fortfarande. Och jag sa så här, åh, jag kan göra sån här spheres med glas som ser ascoola ut, sa jag. Och så var vi där och så var David liksom... Ja, ah, okej. Okay. Men det är ju coolt. Så så gick vi och skulle göra en sån här. Skulle vi göra en sån här jätteglas sphere. Mamma, kom och hämta dig om hon är hit. För att ja, det var ju liksom coolt. Så ja, vad vi bara inte visste var liksom konsekvenserna. Så vi skulle göra den här, vi hittade ett bra ställe. Vi hade allting liksom upplagt för det. Och så tillbaka. Sen så ja, och så skulle, och så frågade jag David så här, hur stor ska jag göra den då? Och så sa David, 9000. Nej, 200. Nej, det var någonting med 1000 i alla fall. Nej, det var 200. Men var det var radien som var 200. Ja, just det, radien var... Mm, och den blev liksom så jäkla hög. Alltså, den blev, alltså, den blev 400 block lång. Ja, så... Och vi var mitt under den här borgen som vi kallar Mox då. Så vi förstörde halva borgen. Och vi hade massa byggnader i det och sånt också. Mm. Så då typ breachade vi från den servern också. Och då... finally! startade vi... Mox. Som den är idag. Och den såg ju knappast ut så. Det var liksom... Det laggade sönder första dagen. Och det var liksom natt. Det laggade sönder. Vi liksom laggade vi in och ut. Vi dog. Sen dog ännu hårdare. Och sen så kan ni se den här gamla basen vi har visat i vår servertour. Ja. Det var där vi började. Mm, det är den gamla basen. Och... det var väl till story. Och nu tänker vi bara klara upp, liksom fixa det här och så syns vi när vi är klara med det. Ja. Okej. Vi är tillbaka. Och efter en del arbete. Det har blivit klart båda sidor. Rätt mycket har faktiskt hänt. Vi har dratt redstone här. Så nu så går, nu funkar de här. Fast det här är på vad som är händer. Ja, och sen så den här knappen, det är ett override-system, så när den är uppe, lampan är på, då så kan vi dra hur mycket i de här som händer. Det är ett säkerhetssystem, så det händer ingenting. Så titta, när vi drar i den, så kan vi dra i den här, så kommer det vatten. Om vi drar så kommer det vatten. Och nu, vad vi hade tänkt göra är att vi hade tänkt ta och skörda den här sidan, för att se hur... Okej, är du beredd? Safety is off! Ja, och så jag drar i den högra, du drar i den vänstra. Okej. Klara, färdiga, go! Oh! Och så är det ett sånt coolt ljud. Och så landar det precis vid våra fötter. Vänta, jag ska se, jag har, David, här kan du ta den här lilla vetebiten, ska se hur mycket vi får. Efter att det har kommit hit. Vi kan ju sätta upp högre väggar här. Mm, så att det inte trillar ut någonting. Det är nog någonting vi borde fast göra. Fast då ser det inte lika snyggt ut. Jo, vi skulle kunna... Ja, vi skulle kunna göra det. Vi skulle kunna höja upp det med ett... Jag får inte vänta. Du ska bara ha en vetebit kvar. Skit. Ja, men det spelar ingen roll. Ta minusen. Ja. Sen. Oj. Sicket härligt ljud.
Okej, 2,5 stack nästan med seeds och en stack plus 24 med vete. Jag ska kolla det som kom utanför. Vänta, jag kollar det som kom utanför. Cheat and creeper. Så nu ska jag crafta lite bröd. Och sen så... så säger vi hej då för den här gången. Johan, det kanske är någon idé att lösa mittenrännan på något sätt också. Alltså det här ser men det kan vi kan fixa det idag. Det ser inte för jävligt ut. Nej. Bara det där jordblocket som gör. Mm. Vad hade du... Så ja, nu kan vi kanske... Nu kan vi, David, egentligen kan vi bara slå på override-systemet så kommer de stängas av, va? Ja. Och så kan vi dra upp dem. Vi skulle aj. Det skulle vi kunna göra om vi får det alla samtidigt. Vi det funkar, det funkar. Det funkar. Och så av alla. Men det funkar inte tvärtom. Jo, det eller jo, det gör det. Vi kan ju dra ner dem och sen slå av det. Ja, jag menar det. Ja. Ja, det är en smart liten uppfinning vi har här. Men det får vara det för den här gången. Så, ja, så hej då allesammans. Så jag säger det här igen. Om ni gillade det här så ta gärna till och gilla och favorisera. Gilla och kommentera. Ja, framförallt gilla och kommentera. Det hjälper väldigt mycket. Och vi har lagt ner väldigt mycket tid på speciellt det här avsnittet och alla de andra avsnitten. Så ja. Hej då och enjoy bonus clip!